Välkomna till dagens presskonferens. Vi har förbundskapten Jan Andersson och lagkapten Andreas Granqvist på podiet. For international guests, we have head coach Jan Andersson and team captain Andreas Granqvist. We will start with two or three questions, international questions, before switching to Swedish. So, or sí, para rueda de prensa, para lo se va a comenzar presente, están aquí el bueno, el técnico Jan Andersson y el jugador Andreas Granqvist. Vamos a comenzar con dos o tres preguntas de los bueno, de la prensa internacional. Sé que si quieren comenzar, pueden hacerlo. Jag kan ta frågan på svenska. Jo, nu har vi i Chiles lag så har det varit mycket snack nu angående Claudio Bravos frånvaro. Tror du att det är någonting som kan påverka Chile inför den här matchen? Och tror du att det kan att de kommer lite ur, de har fokus på någonting helt annat än matchen? Med all respekt så bryr jag mig inte så mycket om vad de håller på med, så att säga, på det här sättet, utan vi fokuserar på vad vi ska göra och hur vi ska förbereda oss, och sen vad som händer i Chiles lag, det är ganska ointressant på det sättet faktiskt för oss. Vi vet ju att det är delvis ett nytt lag, kanske lite nya spelare, ny förbundskapten och sådär. Det är det vi vet och det är det vi har pratat om. Sen utöver vad som händer i det laget, det får de hålla på med själva. La pregunta era, ahora con el equipo de Chile, con todo esto, con la ausencia de Claudio Bravo, se ha estado hablando bastante sobre esto, y piensa usted que eso va a afectar a Chile de alguna manera en este partido y que quizás ellos van a estar prestando mucha atención a eso. Y la respuesta es que, con todo respeto, eso en realidad es algo, asunto, digamos, de ellos, de equipo de Chile. Nosotros nos enfocamos en lo que nosotros vamos a hacer, nuestro partido. Y Chile, bueno, claro, obviamente ahora es parcialmente un nuevo equipo, tiene su nuevo técnico. Y bueno, nosotros nos enfocamos en nuestro juego. Hello, Carlos Hernández from TV Azteca, Mexico. When you decide this game against Chile, are you thinking in Mexico in the World Cup? Yeah, in one way you can say that's good to play against a team that's from the same part of the world. Maybe play a little bit the same way, but it was not only that one. It's also because Chile is a very strong team, and it's a good game for us to have. So both the way they play a little, of course, but also that it's a really strong team to play. Any other question in English or Spanish, or else we will switch to Swedish without translation, and Mr. Andersson will be available afterwards if you have any additional question in Spanish or English. So. Vad har vi för status på Isak Kiese Thelin? Han har varit sjuk i veckan. Isak, precis som du säger, har ju varit sjuk. Lätt, alltså det har inte varit något avancerat med honom, men så han känner sig bättre, så känner han sig lite sämre idag, så känner han sig väl lite bättre än igår då. Så vi tar det lite dag för dag vad det gäller Isak, men det är väl en sån där jobbig sjukdom på det sättet att han är inte jättesjuk, men han är inte frisk heller, så att han är någonstans i gränslandet. Så vi får se helt enkelt hur han känner sig efterhand. Fråga till Granen. Jag bara tänkte kolla lite grann här vad du tycker och tror om Zlatan i LA Galaxy.
Nej, men det är väl ett väldigt intressant flytt. Det har varit ett antal stora spelare i den klubben, Beckham framförallt man tänker på. Och det ska bli skoj att se han i Amerika, se om man kan ta över det landet också. Så det ska bli väldigt intressant att följa och förhoppningsvis kommer han få mycket spel till det och göra bra ifrån sig. Att han går till MLS, tror du har någon påverkan om han kanske kan vara med i ett eventuellt VM eller inte? Ingen aning. Jag vet inte hur situationen har varit i Manchester United. Varför han inte spelat till slutet, men det är nu inte på grund av det han vill göra eller Galaxy, det är nu på grund av att han vill komma in till Amerika och göra bra ifrån sig där och ta över Amerika så att säga. Vad säger du, Janne, har du några tankar kring hans flytt till Galaxy? Nej. Kort och koncist, bra. Ursäkta? Kort och koncist, bra. Ja, nej, men det har jag inte. Vad det gäller frågan så har jag ju samma svar som tidigare, så jag har inga funderingar på det. Jag tänkte speltid här nu i de här två landskamperna. Det här med att ge många spelare speltid och att spela ihop åtminstone delar i en startelva eftersom det är två kamper och sen är det VM-truppen. Jag hör gärna från er båda två, Janne, hur du tänker just med det här med byten och att eventuellt spela ihop delar och även hur viktigt det är att spela ihop just delar i granen också. Man kan väl säga så här att det börjar med, det är ju ingen som har frågat om startelvan så den har ni ju redan tagit ut för mig då förmodligen. Men om ni räknar ut så klart att det var det laget som jag jobbar med där ute på slutet med fasta situationer då. Så att det blir den elva nu och sen så ska de spela så mycket de åka och kan och förhoppningsvis är hela och friska så att det inte planerat massa byten på det sättet utan sen är det en ny elva på tisdag som ska få chansen att spela en hel match då. Så är liksom grundinställningen i den frågan. Sen det här med att spela ihop lag och inte spela ihop lag. Jag har sagt innan, ni som följer oss, vi blandar ju på träningarna. Alltså mittbackspar Granen spelar både med Filip Helander, Pontus Jansson och Vigge Nilsson Lindelöf på träningarna då. Och det finns ju en tanke med det att alla spelare ska vara förberedda på vårt spelsätt och alla har spelat med varandra i olika konstellationer och på det sättet kommer vi fortsätta. Så för mig är det självklart så att man lär känna varandra ju mer tid man har tillsammans, men det är både träning och match. Så att jag känner inget jättebehov att vi måste spela ihop något specifikt nu, utan vi kommer jobba vidare i samma anda som vi har gjort innan i hur vi gör då. Och när vi sen närmar oss VM och den samlingen så kommer vi jobba på samma sätt. Blanda mycket, det vill säga i träning. Nej, men det känns bra. Du svarar ganska bra för första gången på en fråga. Nej, men vi är ju väldigt ihopspelt allihopa. Alla vet hur vi agerar både på plan och utanför plan. Nu är det ju några skador som har blivit på den här truppen inför och nu under gångna träningar. Så det blir nu kanske lite ändringar än vad det var tänkt från början, men vi är så ihopspelta och vi ser fram emot de här matcherna. Det är två otroligt bra test. Chile är ett riktigt bra lag som förvånar att inte de tog sig till VM, så det kommer bli en rolig match. Och sen då Rumänien på bortaplan. Så vi är laddade och det ska jag vara tillbaka efter 4 månader. Så vi ser fram emot ett fullsatt Friends och gör en bra prestation. Janne, du var inne på det när det gäller Chile, att det är ett lag som man kanske kan sortera in på den allra högsta världsnivån i princip. Det är en träningsmatch och inte en kvalmatch, men om du jämför med hur ni närmar er matchen mot Italien, Frankrike, Holland, andra nationer på den nivån, är det ungefär samma strukturella sätt som ni närmar er den här matchen? Ja, så är det ju. Sen är skillnaden här, det är ju att då har vi varit ganska klara över hur motståndarna ska agera. Det är vi ju inte nu med en ny förbundskapten. Den generationen, det laget de har haft som vann sydamerikanska mästerskapen och som blev två i Confederation Cup, det är ju... Det har kommit in lite nya spelare nu och hur ny förbundskapten ser på det, dels hur han vill spela och dels hur han vill matcha laget. Det är lite svårare att förutse. Men vårt sätt att attackera och hantera matchen, det är ett liknande sätt precis som du beskriver som vi har gjort tidigare mot de bästa nationerna. Det, för mig och Peter då är det ju första gången vi ställs mot något lag från den här delen av världen. Det ska bli jätteroligt att få möta dem och känna på det. Alltså det är en jättehäftig utmaning tycker jag personligen som tränare. Jag tar den till oss. Det betyder att Kristoffer får chansen i mål också. Du har en problematik med att många spelare som inte får sätta mycket speltid. Målvakt kanske är lite speciellt också. Hur tänker du kring hans klubbsituation ifrån ett landslaget då?
Nej, så Kristoffer är ju såklart en väldigt bra målvakt, så är det ju. Sen har han ju en situation i Swansea med Fabianski där han spelar cupmatcherna då, som ni känner till. Ja. Och det blir ju lite sparsamt med speltid. Och jag vill ju såklart att han ska spela mer, precis som jag vill med de andra. Då. Samtidigt, de gångerna han är inne och spelar, även när han är med oss med landslaget, så gör han det ju jättebra. Så att, det är en väldigt, väldigt bra målvakt. Sen att jag väljer honom imorgon, det är väldigt, väldigt jämnt mellan honom och Kalle Jonsson. Så att det är mer en smaksak, kan jag säga. Då. Och jag kan egentligen inte motivera det så mycket mer än att det är jämnt. Så att säga. Och det blev Kristoffer som står och Kalle kommer stå på tisdag. Så är det. Men också roligt att se spelare. Då. Det är samma med de andra som har lite mindre speltid i sina klubbar. Det är viktiga tillfällen att få se dem när de spelar hos oss. Då. Och det, så är det med Kristoffer imorgon. Det är en viktig match för oss att få se honom. Hola. Buenas tardes para la Radio Cooperativa de Chile, con el apoyo de la traducción. Dos preguntas para el entrenador. La primera, si cree que se va a encontrar con un equipo muy similar al que quedó eliminado de la Copa del Mundo, que estuvo en Copa Confederaciones, que estuvo en la Copa Centenario, o para él es una historia totalmente distinta de aquí en adelante. Från kooperativa en fråga. Vilket lag tror du att ni kommer möta här nu? Vilket chilenskt lag? Kommer det vara ett lag som liknar det laget som inte kommer till VM, eller lagen som har vunnit här då de andra kupperna? Vad har du för förväntningar? Jag har egentligen inga förväntningar på det sättet. Så att det är helt omöjligt för mig att veta eller påverka det, utan vi får ta det när det kommer imorgon. Men det är klart att de har ett antal individuellt skickliga spelare som är med här, och de kommer ju säkert spela, tror jag. Men sen exakt hur laget kommer se ut, och det har jag ingen aning om. Det får vi se imorgon. Bueno, aquí no tenemos ninguna expectativa, digamos imposible saber realmente con cómo va a ser el equipo mañana. Sabemos que hay varios jugadores que son con mucha habilidad, individuos muy buenos, pero exactamente cómo saber el equipo mañana, bueno, eso lo veremos mañana. Lo segundo, ¿cuál es el objetivo que tiene con este compromiso y cómo pretende detener a Alexis Sánchez y Arturo Vidal? Solo que måste förklargöra. No entiendo cómo piensa, no entendí la pregunta de la segunda parte de la pregunta para la intérprete. Ja, bara en uppföljningsfråga. Hur har ni tänkt att ni ska hindra eller hålla tillbaka Alexis Sánchez och Arturo Vidal? Ja, vi är genom att försvara bra såklart. Det är skickliga spelare, och vi har vårt sätt att spela försvarsspel på. Det tänker vi praktisera imorgon också. Jag hoppas att vi klarar av det, för jag har stor respekt för det chilenska laget. Och sen får han jättegärna ställa någon fråga till mig efter om han vill, så tar vi det på svenska nu. Bueno, con tener una buena defensa. Nosotros tenemos mucho respeto para los jugadores de Chile, siendo unos jugadores excelentes. Pero bueno, con buena defensa vamos a tratar de hacer lo mejor. De todas maneras, si tiene más preguntas que me quiera hacer, después que terminemos acá con la pregunta en sueco, con mucho gusto se lo voy a contestar. Ja, nej, jag tänkte först bara kolla. Det är inte så att Zlatan eller någon kring honom hört av sig till dig? Nej. Om man tittar på den startelvan, känns det som att det finns liksom en given första elva. Här har du då plockat in Martin Olsson och alltså fyllt på. Är det viktigt för dig att ha en första elva, att det är de som får chansen mot Chile? Ja, alltså lite, man kan ju säga så här att jag har ju i vissa positioner är det ganska jämnt. Det finns ju spelare som har spelat innan som nu inte spelar imorgon. Och du nämnde Martin nu när Ludde var skadad, så blir det ganska givet att han går in. Och det är väl bra i och för sig att man har ganska klara förutsättningar vilka som spelar i grunden. Men det finns ett antal positioner som det finns en konkurrenssituation i. När jag sen tittar på det här så värderar Chile-matchen som lite tuffare som än Rumänien, även om den största respekten för dem. Och det är klart, då blir inriktningen att morgondagens lag är lite mer ett vanligt lag, så att säga, som vi spelar med i kvalmatcherna. Och, ja, det är väl bra att vi har en stomme på något sätt som känns pålitlig och som spelar. Men tittar man tillbaka, som jag sa på presskonferensen inför samlingen, så har vi använt ganska många. Nu tycker man att det är ungefär samma spelare, men det har varit en hel del på vägen hit då, va, som har spelat ytterbackarna Emil Kraft,
på Ludvig Augustinsson, centralt mittfält till exempel, där vi har spelat med lite andra spelare. Så det har ändå varit lite yttermittfält på ena. Det har varit lite rörelse, men själva stommen är ju väldigt lik, och det tycker jag det är bra att ha att luta sig mot. Du har ju pratat med folk inför VM, eftersom du inte gjort något stort mästerskap som förbundskapten. Vad är den viktigaste lärdomen när det just gäller denna samlingen? Vad som är viktigt att tänka på? Oj, nej, för mig, det är klart att vi har ju en väldigt bra erfarenhet, precis som beskriver, i landslagsledningen, även om jag personligen inte har varit med. Och det är många delar i det här, det är mycket man ska värdera och ta hänsyn till. Men pratar man den här samlingen, så är det egentligen det budskapet som jag har haft även till er då i media, att det är en jätteviktig samling att sportsligt prestera bra, att vi gör bra träningar och att vi gör bra matcher. Det har liksom varit fokus för mig. Sen är det per automatik mycket VM-snack. Det är per automatik kostymprovning och annat, för det ska hinnas med ett antal grejer. Men det viktigaste är vad vi presterar på planen, den här samlingen. Vi får inte tappa bort det på vägen. Och det tycker jag inte vi har gjort så här långt. Hoppas att vi kan följa upp det här med två bra matcher också, och till att börja med då imorgon. Men träningen har varit väldigt bra. Väldigt bra kvalitet, väldigt bra fokus och väldigt mycket energi. Och så här långt är jag jättenöjd med veckan då, utifrån det perspektivet. Yes, undrar om du kan säga några ord om hur du tycker att det har sett ut för Jakob Rinne, den här samlingen. Och lite kanske vad du tror kommer krävas av honom för lite mer långsiktig framtid i landslaget. Nej, jag och Jakob har ju följt sen egentligen sen Örebro-tiden såklart. Sen tycker jag att han började väldigt bra i Belgien, sen kom han lite vid sidan om, och sen nu sen han kom till Danmark tycker han var legat på en jämn och hög nivå hela tiden. Var väldigt bra i januari när han var med på januariturnén, och här tycker han har klarat sig bra på träningarna när han har stått. Jag håller Kalle och Kristoffer lite före honom. Och det är ju klart en erfarenhetsfråga för honom med att fortsätta spela på den nivån han gör nu och fortsätta göra bra matcher på så sätt att utvecklas. Jag kan inte säga något specifikt som kommer krävas av honom för att han ska ha chansen att komma i kapp eller förbi dem då. Utan det är rent spela på och fortsätta göra det bra. Han är ju 93, så han är ju lite yngre än de andra då, som är med här idag då. Men har gjort det bra. Bra målvaktstyp, så att det är kul att ha honom med. Janne, en liten fiffig fråga då. Du har ju följer ju såklart Gustav Svensson, Anton Tinnerholm och den liga de spelar i. Vad säger de nivån på MLS som fotbollsliga? Ja, den är fiffig. Nej, jag är absolut ingen expert på det. Självklart har jag ju sett matcher och delar av matcher där borta, men jag är ingen expert. Men det känns ju som att ligan sakta men säkert håller på att bli bättre och bättre där borta, tycker jag. Men jag är absolut långt ifrån någon expert på det sättet. Jag har svårt att gradera. Jag tycker generellt det är ganska svårt. Även i Europa nu tycker jag att det är några ligor som har vuxit ifrån på något sätt. Och sen så är det ganska jämnt där bakom ligmässigt. Och där någonstans är väl då MLS också, tycker jag. Det är inte så bra som de bästa ligorna i Europa. Men någonstans där bakom. Janne, du säger att ni alltid har ert spel och sådär, men ändå, hur tycker du påverkas när Albin inte spelar, och hur tänker du med spelare och ersättare när han inte finns med? Nej, man kan säga så, självklart påverkar vilka vi möter, alltså, men vi har ju ett grundspel, ett grundtänk som är, och det tycker jag ju då har bevisat lite, som jag var inne på innan, att Emil Kraft spelar första matchen mot Italien och Lustig andra och så vidare. Spelare har kommit in och tagit rollen. På samma sätt så klev Jakob in för Albin och så vidare. Sen är självklart har varje spelare egna egenskaper då i sitt sätt att spela som präglar och färgar hur matchen blir. Ja. Men själva grundtanken och grundprinciperna, hur vi vill spela framförallt vårt försvarsspel, det är väldigt likt. Sen är det klart att med Albin så får man en spelare som väldigt trygg med boll, kan löpa ut med boll, hitta ytor lite på ett annat sätt än kanske med någon av de andra, där man får något lite annat så att säga. Så Albin håller jag väldigt högt som spelare, jag har sagt hela tiden, och jag hoppas verkligen nu att han kommer vara hel och frisk, för det är en spelare som vi i så fall kommer med mycket glädje av. Sista fråga innan vi rundar av. Seems not. If there is one or two, not more, additional questions in English, you're free to put them on the side here. Thanks.